Ja, hallå. Idag tänker jag ringa ett nummer som jag har sett på en jollapp. Av vilken anledning vet jag inte. Men det är ett 072-nummer. Så jag ska se om det går någonstans. Så nu kör vi. Hoppas att jag kommer fram till någon. Ja. Men jag hade en annan planering. Det var att om det där numret inte skulle vara i bruk, så ska jag prova att ringa några av de där kontakterna igen som inte svarade. Så jag ska prova att ringa till Dick Eriksson. Ska vi se om han svarar denna gången. Telia Mobil så på Dick Eriksson och nu kommer Kusche här. Nu ska vi se om det tutar upptaget på Herman Johansson igen. Men Herman. Han verkar inte svara. Nej Herman, jag orkar inte vänta på dig. Om jag väntar länge så kommer han troligen tuta upptaget igen. Nu ska vi se. Och Kusche är blöt, så ursäkta för det. Nu ska vi se om jag kan få ta på Marina Molin. Kom igen. Kom igen. Hallå? Hallå? Marina Pingvin, är det du som pratar? Ja, det är Maja Molin här. Och jag undrar, hur många ryggsäckar har du? Hur många ryggsäckar har du? Ja, det är en undersökning som vi gör här. Nähä. Ja, men hej då, jag gillar Edde och Eddie. Alltså hon lät ju mycket som... Lite som Meg Wiklund, men inte på samma nivå. Men nu ska vi se, Sten Norberg. Nu ska vi se. Hoppas jag kan komma till Sten Norbergs hemmakebab. Ja, hallå? Jag har kommit till Sten Norbergs hemmakebab. Jag hörde att du lagar väldigt god kebab, Sten. Så jag tänkte jag skulle ta och beställa en liten kebabrulle av dig. Men ha det så bra. Hej! Ja, en person svarade i alla fall, så det var... Ja. Men vi ses i nästa video. Hej då.